Dessutom så kommer den nya banan att ligga på ett område som har ett mycket känsligt växt- och djurliv. Och för övrigt så anser jag personligen att konstgjorda gräsmattor och sandlådor inte hör hemma i det svenska kulturlandskapet. Vad ni personligen anser inte relevant i det här sammanhanget. Visa oss era forna minnen istället för att komma med hypoteser. Och vad sandlådor beträffar, om ni vill leka hink och spade så har ni hela Birka. Där rök de nio hålen.